fisk var det? Det är flundra. Alltså det är flundra. Det är flundra. Då vet du det, då vet du det. Vi bryter här. Vi har honom snart här. Mannen som låg i sovsäck och köade för bröllopsinbjudan utanför slottet i 3 månader. Trots det fick han ingen biljett, mycket tack vare att han låg utanför fel slott. Men nu har han hittat rätt. Här kommer kvällens programledare, jag själv, Anders Jansson! Tack ska ni ha! Tack ska ni ha! Välkomna ska ni vara. Varmt, varmt välkomna till Roliga timmen. Programmet som vill samla hela familjen, precis som vid ett kungligt bröllop. Jag är väldigt glad och avslappnad, men inte lika avslappnad som Sofias pappa blev när han till sist fick beskedet att han som brudens far slipper stå för hela kalaset. Därför kan han pusta ut med Roliga timmen ikväll med Sveriges bästa sketcher, en lagom lätt quiz och 2 fantastiska komiker. Inga mindre än Anna Granat och Kodjo Akolor! Hej! Jättekram! Gud vad trevligt att ni är här! Tack! Oj! Jag har inövat! Sjukt repade! Tack för idag hörni, vi går! Filippin, nej! Va? Va? Nej! Vi är så synkade! Eller ost! Smurf säger man exakt, Filippin vet jag inte var det kommer ifrån. Här i Roliga timmen så har vi ju sett dig, Anna, i rätt så många sketcher faktiskt. Ja, det är kul. Högklackat och Morgonsoffan har vi också sett. Och för yngre tittare, Anna har ju varit med i programmet Gabba Gabba. Ja, det har jag. Och du har jobbat en del med Petra med det. Ja, precis. Och hon är ju dansare. Och det är du också. Ja, jag var dansare förut. Du var dansare, just det. Varför sadlar man om från dans till humor? Nej, det är faktiskt inte det. Jag tycker dans och komik är ganska besläktat. I alla fall det jag har jobbat med, det jag har gjort. Jag har varit oljefläck. Oljefläck? Ja, jag har varit schackpjäs i 2 olika uppsättningar faktiskt. Oj. Och då känner man att okej, jag kan lika gärna börja med humor. Ja, men verkligen. Liksom, ja. Du bor på Gotland, är du från Gotland? Hörs inte det? Nej, jag är inte från Gotland, jag bor där. Och pendlar, jobbar i Stockholm för det mesta. Jobbar i Stockholm mest. Du, Kodjo, vi har ju sett i Morgonpasset några gånger. Ja. Och du är ju även känd från, du har gjort Petra Guld-galan och Musikhjälpen. Ett par gånger. Och då börjar man ju fundera, Musikhjälpen. Du är uppe dygnet runt, i stort sett. I princip. Ja, men du sover i någon tältsäng där i någon timme. Och sen morgonpasset, där du går upp på morgonen, hur tidigt? 4:15 börjar jag snusa. Snusa. Vad heter det på gotländska? Snuse. Snuse. Jag bara sett att det är på slutet. Det är samma sak på... Det är inte att dammsuga eller så på gotländska. Jag tar och snusa lite. Det är inte dammsuga. Det är gotländska verkligen. Ja, det var jättebra. Jag gillar lite. Lite. Ja, det var fint. Men du, varför valde du de här jobben? Jag menar, du får uppe hela nätterna och gå upp tidigt på morgonen. En bonde har det ju enkelt jämfört med dig. Alltså, det är inte kul att vara trött. Men så här, det är så som vi, så med morgonpasset, då är det tidigt. Så då kommer man in, så är man trött och vimsig och så gör man sin grej. Och med Musikhjälpen så kommer man in pigg dag 1. Ja. 3 timmar in, trött. Och sen är man bara... Hur länge är det, en hel vecka? Eller? 144 timmar, 6 dygn. Boom. Ja, jag har hunnit haft tid på mig att öva in just den sägningen. Superkul att ni är här och ni ska ju hjälpa till med den här quizen. Vi söker ett ord på 11 bokstäver och de här bokstäverna får ni genom att knäcka de ledtrådar. Vi illustrerar med sketcher och även här i studion och det är sånt som ni ska hjälpa till med. Ledtrådarna är alltid ett ord som ni ska ta första bokstaven från och sätta in på den platsen där jag säger. Och vi drar igång genast med bokstav 7. Här söker vi då samlingsnamnet för en slags vätska. Dagen till ära. Provar vi faktiskt öl? Ska inte nya statssekreteraren ta en liten... Jag har så dåligt ölsinne. Ja, det säger alla. En liten grund. Jag har extremt dåligt ölsinne. Jag är känd för att ha dåligt ölsinne. Vi testar. Vi tar jag kan spara en klunk. Kan jag ta. Det kan jag. Skål i öl. Skål i öl. Skål. Starkt. Lite annorlunda i smaken tycker jag. Lite... Ja. Det är kryta i den här jäveln nu. Man kan ju säga den här jäveln. Till karaktären är vi ett vuxen öl. Varmt, det är jävligt varmt. När dricker man här öl? Jag brukar ju rekommendera lite sparris. Nu börjar ju snart sparrissäsongen. Just det. Som ni kanske känner. Då tar man en. Hallå där! Sparrissoppa! Åh, det längtar. Hallå där! Det är goa gabbar. Är du från Göteborg? Även lättare att köpa. Göteborg, jag tar en klunk. Då tar man ett
halvt glas öl till sparrisen. Ett halvt glas öl. Jag ska pissa. Vändelse utanför Stockholm precis. Precis. Där finns ett litet mikrobryggeri. Okej. Det har blivit en stor. Det här att man har mikrobryggerier, alltså små familjeägda. Lite trevligt. Jag brukar jämföra med det som brygger i världens indie-pop. Så Martino, hej! Indie-pop, men det är... I min liten skala, nästan ideellt. Okej, ska vi prova den här lilla bäska varian? Jag har jävla gott med kebab nu! Jävla gott med kebab! Mm. Men du är min bästa vän! Det är kul! Men jag tänkte bara säga det om lagen här, att... Mm. Det är trevligt, men... Ja, jag ska be att få en hel arena. Ja, nej, behövs inte. Jag tar det här i. Vi får bryta här. Han verkar lite pömsig. Han får inte blanda. Just det. Ha alltid ett alkoholfritt alternativ hemma. Nej, det var en åtta! Vad tog den lilla åtta nu? Egen som gick. Ja, det där var bokstav 7. En vätska som åtminstone en promille av Sveriges befolkning har i sig just nu. Här såg vi faktiskt Anna Granat skymta till. Du var ju i en bar. Har ni några knep så där när ni beställer? Hörra! Hörra! Kodjo. Jag kommer till dig, vänta lite. Fan, vad skriker den här killen? Ja, jag brukar beställa dagen innan. Dagen innan? Ja, så att han bara... Ett handskrivet brev. Ja, jag heter Anna. Jag funderar på det här. Ja, vad trevligt. Då vet vi det. Jag tror det har blivit tid för kvällens första gratis bokstav. Och den ska in på plats 2. Och det är nämligen ett R. Eftersom vi ska prata riktigt gamla skolminnen. Vem är det? Jag. Vem är det? Sluta, Karl. Vad är det du? Det är jag. Eller jag menar, åh. Jag vet inte heller hur man ska reagera. Jag får sådana moderkänslor. Hade du lockar också? Absolut, jag hade så här långt. Min mamma, hon... jag fick ju inte klippa mig, typ. Nej, det tyckte hon är från Finland, min mamma. Nej, jag ska inte klippa dig, Anders. Du är så vacker, du ser ut som en irländsk poet. Jag körde ju på det, det är tydligen vackert. Du trodde på det. Det var den looken I was after. Nu ska vi inte prata med mig så mycket som möjligt, utan nu ska vi faktiskt se en bild på dig, Anna. Jag var kaxig nu. Nu ska jag inte sitta här och skratta åt andra. Här kommer bilden på Anna. Oj! Wow!
Du jobbade mycket mer med volym. Jag jobbade mycket med volym. Nej, men jag var så förvirrad, stackars mig. Herregud, jag är 12 år här tror jag. Ja, men det som syns jättemycket är den här framsidan, delen. Det är någon början av så här pudelrockfrisyr fast det växte uppåt. Fast där bak har jag en syntofs som inte syns. För jag var ju liksom 50-50. Alltså jag var, det var det här med 50-50. Ja, men jag kände inte det 50-50. Man var antingen syntare eller hårdrockare eller så kunde man vara 50-50. Var man liksom så här. Och då både hårdrock och synt. Ja, man var det, precis, som man inte kunde välja liksom. Jag vill kunna gå på alla fester. Ja, fast jag var ju inte 50-50. Ja. Jag var ju syntare i hjärta och själ. 100%. 100% syntare. Jag är hej, heter Renat, jag är syntare och jag kan alla Depeche syntslingor på armen. Och så dansade man förr i tiden. Jag kan spela basen. Kodjo, vi kommer inte undan. Vi ska ta och titta på en bild hur du såg ut när du gick i skolan. Åh! Cool! Hur gammal är du här? Jag är 13 bast och det här under perioden sen, för jag hade också, för min generation fanns det också en stor antingen eller. Ja. Det fanns ingen 50-50. Okay. Utan det var antingen Biggie eller Tupac. Så inom hiphopen, ja. Hip-hop, pratar vi om. Så fanns det alltså två jättestora artister under så här, 90-talet. Tupac Shakur och Biggie Smalls. Ja. Och då var det de två man skulle välja mellan. Och då hade alla kläder från ett märke som hade så här, 2-3 färger. Grejen är så här, alla hade ju råd att köpa de här kläderna, förutom jag. Så jag gick och handlade på Galna Gunnar. Och det var den tröjan jag hade under min hiphop beef period. Men vilken stil är det? Jag hinner inte med. Är det Tupac eller Biggie? Jag var ju mer av en Tupac. Ah. Eller är det Galna Gunnar? Är han en tredje hiphop? Crazy Tupac, ass Gunnar! Crazy Biggie! Crazy Gunnar! He's crazy! Yeah. Och så kommer du och jag. Nej, men underbart. Där fick vi ju två riktigt gamla skolminnen och ett R. Då som bokstav 2. Nej, nu blir jag sugen på bokstav 6 som här dykas upp i form av lite sketcher kring ett yrke. Flundra, vad spännande gått att låta. Men vad är det då för någonting spännande du har som ligger här? Det är flundra. Alltså det är flundra? Det är flundra. Ja, det är flundra. Ja, men vad är det du tar för någonting? Nu tog du upp någonting här. Ja, det är flundra. Ja, det är flundra. Ja, det är flundra. Och som alltid när man tillagar den här fisken så är det ju så. Men fisken säger du, vad är det för fisk du har där? Det är flundra. Alltså det är flundra. Nej, för att nu lyfter på den och så är det någonting annat spännande här. Jag frågar, vad är det här för någonting? Det är också en flundra. Ja, det är också en flundra. Alltså det är också en flundra. Ja, det är flundra. Ska jag laga flundra så nu är jag spelar mitt i maten nu på söndag. Klockan 17:30, missa inte det. Vad är det vi ska laga då, Erika? Jaha, vad är det? En pannbiff, tack. En pannbiff, du. Jag vill ha kyckling. En kyckling, du. Jag tar vegetariskt. En vegetarisk! Så, där gör du. En kyckling och en pannbiff! Vilken av dem är kyckling? Jag får ju reda ut själva. 79 kronor, vad blir det? Så, så där är det jämnt. Tack. Och vad hade du tänkt att vi skulle laga för mat idag? Idag hade jag tänkt att vi skulle laga väldigt lite mat. Ja, jag förstår. Lite men gott. Ja, inte speciellt gott heller. Nu förstår jag inte riktigt hur du menar. Det är ju så att det är många människor som har sitt problem med sitt vikt. Vikt? Nej, vikt. Alltså vikt? Ja, det är så att vi svenskar helt enkelt är för tjocka. Och därför så tänkte jag att vi skulle titta på en liten bantningsmiddag. En bantningsmiddag, ja. Ja. Och vad har du då där? Här har jag själva förrätten. Men jag ser ingenting. Nej, det är ett av mina bästa bantningstips. Det är att hoppa över förrätten. Hoppa över? Nej, hoppa över. Ja, jag förstår. Ja. Och där har du då alltså själva varmrätten. Ja, genau. Den ser mumsig ut. Ja, den är väldigt mumsig. Får jag se? Ja, titta, där ligger den. Ja. Det där är inte små potatis. Jo, det är det. Det är det. Ja, det är det. Ja, då var det färdigt, va? Absolut inte. Nej. Potatissallad? Ja, potatissallad, det är gott. Måste man ha. Mm. Och då tycker jag, ta några rejäla klickar. Ja, samma får. Det är jätt. Ja, du. Här har vi. Det räcker väl nästan. Ja. Ja, jättebra. Men nu var det väl ändå klart. Nej. Nej, vi måste ju spajsa till det som jag säger. Ja. Vi tar lite rostad lök. Jaha. Det är min favorit. Ja, fantastiskt. Hej, idag ska jag göra en dessert. Kan ni tänka att helt programmet bara dessert? Underbart. Det är bra, va? Mm. Det här är verkligen en grej som man inte kan kalla bökig. Det går snabbt att göra. Sen ett smidigt sätt att krossa på, det är att lägga dem så här i en handduk. Så tar man någonting sånt här och så slipper man här hackandet där de sticker överallt.
Men det här är väldigt smidigt att göra om man ska ha stora fester och göra i formar. Det är jättesmidigt. Kanon. Det ser väldigt god ut. Ja. Ska smaka på den. Mm. Akta dig. Mm. Mm. Oh. Jättestarkt. Det är sånt här man brukar kalla riktigt hästakaffe. Då är det så starkt att öronen fladdrar när man drar i sig den helt. Lite jobbigt. Det är verkligen min favorit. Jag får nog ha i lite mer. Det ska finnas, det ska finnas hålla till alla. Men det ser gott ut då. Mm, visst gör det. Så kolen på. Ja, det här får vara min favoritdessert. Den är färdig. Rullar jag det runt den skarven neråt. Jag skulle ha haft lite tjockare papper. Det kan ni ha om ni ska göra detta. Thomas, du får faktiskt komma in här inne. Vi får göra ett undantag. Men det är bara denna gång du får komma in och smaka. Ingen annan gång. Okej. Okay. Allt för en gång så bara sätter du sig. Underbart. Du hade inte riktigt det där. Övning är färdig. Men du, vad fräckt det var. Ja, där fick vi bokstav 6 serverad. Anna, är du bra på att laga mat? Jag älskar mat. Jag älskar mat, absolut. Ja. Ja, jag älskar thai-mat. Ja. Åh, det är så jäkla gott. Italienska köket också. Ja, men mat är min passion. Ja, vad kul. Mm. Har du någon paradrätt som du brukar? Ja, det är takeaway. Takeaway? Ja, men jag skriver under på det. Ja. Vad är din relation till mat? Lagar mycket hemma? Ja, alltså jag är grym. Hacka grejer, what? Sen smör, what? What? Smälter, på. Och sen, jag kör ju musik och mat. Då står jag sjunger och lagar maten, naken, precis som Jamie Oliver. Och så steker. Du har inte sett det programmet? Nej. Men du steker inget när du är naken, det kan ju hända i olika gånger. Jo, men alltså, det är värt smärtan. Det är värt smärtan. Mat är ju inte bara för munnen, utan för ögonen. Ja. Och så också är du själv i köket? Eller har familjen utrymt? Nej, folk ska stå. Jag vill köra takeaway. Ja, men kör ni, jag kör helikoptern här. Nej, men jag gillar att laga mat. Jag tycker det är jättekul. Men du, tack för de här fina matanekdoterna. Nu kanske jag får bjuda på en liten, liten ledtråd till ordet som är kvällens lösning. Nu är det dags för bokstav 9. Och den ska Anna Granat ta hand om. Plats på scen för Anna Granat! Jag är en nordhavsräka. Men jag är inte bara nordhavsräka, utan jag är även hermafrodit. Jag paras alltså med mig själv. Det bara händer någonting, det känns ingenting. Jaha, vad praktiskt, tänker ni? Ja, jo, så kan man ju se det, visst. Inga fumliga förspel eller bråk som åh, vi gör det alldeles för sällan. Nej, nej. Det är bara jag. Me, myself and I. Det är rätt skönt. Fast det är klart. Ibland så undrar man ju hur det känns med det här som kallas för närhet. Jag är tacksam för mitt räkliv. Hela havet är min borg. Men jag känner mig rätt ensam. Bakom rummen bor en sorg. Tänk att få känna känslan spröt. Över skal och över skärt. Det kvittar om det är en hummer. Eller en räktantra expert. Ligga, ligga kan jag ej. Men jag paras med mig själv. Undrar hur det känns, den frågan bränns. Åh, vad jag vill ligga. Kanske skeda en makrill. Det är något jag aldrig fått. Det är nordhavsräkas lott. En sill eller en kräft. Skitsnyggs pigg, vem som helst kan få bli mitt engångsligg. Åh, ligga kan jag ej. För jag paras med mig själv. Men ensam är stark och klarar mig nog. Även om alla skaldjur gick och dog. För en hermafrodit tar ingen skit. Jag är hem, min bästa vän. Men jag skulle bara vilja. Äter synträkan upp. Det var alltså vad denna räkan ville göra, som var bokstav 9. Tack så mycket, Anna. Tack snälla. Du, det här räkskalet, om du tar av dig det så lägg ut med soporna, för att de spelar in sporten i denna studion. Andre Pops har klagat på doften här inne. Bokstav 4 är det dags för. Vi söker ännu ett yrke i de här sketcherna. Vi har med oss en av de drabbade, Roine Karlsson.
som råkade ut för en olycka nu här under morgonen. Ja, var bara ett par timmar sedan när jag skulle sätta upp ny parabol på huset då, så råkade jag ramla ner och föll lite olyckligt kan jag säga. Vad tråkigt. Ja, så det var ju raka vägen inte sjukan då, men nu möts man av den här lappen, röda lappen att det är strejk, så det var ju bara att åka hem igen. Nej, det måste ändå vara jobbigt att man kommer till sjukhuset, man behöver hjälp och så får man inte det. Ja. Jo, det är klart att det är jobbigt, det blir lite krångligt va. Jag menar, för höger knät har ju slagit ur led, så det var ju svårt, man får ju hasa sig va. Sen blöder jag, har jag märkt ganska, här bak då, jag blöder ganska kraftigt i bakhuvudet. Men herregud, du måste söka vård, det här kan vara livshotande. Ja, livshotande vet jag inte. Det pulserar lite, men jag tror inte det är livshotande, tror jag inte. Nej. Men det vore ju kanon om någon alltså kunde titta på det. Mm. Ja, efter strejken då, självklart. För man vill ju stötta strejken, man är ju ingen svartfot va. Det, jag menar, om det efter strejken finns någon doktor som kan kika på det, så vore det kanon. För när jag föll, jag ramlade från verandan, då slog jag i magen va. Mm. Så att ni ser här, jag fick ju, det vart en liten tusch på verandan. Nej, men herregud, nej, men... Alltså, jag säger så här, om någon efter strejken skulle kunna hjälpa mig, för jag fick här mjälta där till exempel, den flög ju ut va? Ja, fru Björkman, jag har fått resultatet av era prover här och från och med nu så vill jag att ni tar det väldigt lugnt och försöker vila så mycket som möjligt och tänk på att nu måste ni äta för två. Va? Menar ni att jag är gravid? Gravid? Nej, ni har fått binnikemask. Vad är det för fel på mig, doktorn? Ni har fått pipskägg. God dag, doktorn. Vad är det här då? Ja, doktorn, det är inte så dåligt. Nej, ni ser faktiskt inte riktigt sjuk ut för någonstans. Känns det bäst? Ja, det är det här med hostan. Det är precis som den ville släppa. Säger ni det? Det låter ju oroväckande trevligt. Hur låter det när ni hostar? Oj, det var inte så illa. Ja, illa, vadå? Man tyckte väl att det kunde skrälla och pipa lite. Ja, nu ska vi inte vara allt för lugna för det här. Det här är ingenting som går just nu. Åh, säger doktorn det. Jag ska gärna ta och skriva ut lite hostmedicin. Tack, doktorn. Ja. Ja. Ja, så kan fröken vara snäll och ta in patienterna då. Ja. Lever i en rasistisk miljö, William. Va? Bara för att du brunner inget djur, William. Nej, det vet jag ju. Även fast jag kanske ser ut lite som en apa ibland. Nej, alltså du behöver inte skriva ner det där. Maria, det var ett skämt. Jag skojar bara lite. Bakom varje skämt så finns det ett allvar. Men Maria, jag försäkrar dig om att jag inte lever under hot. Och jag känner mig inte kränkt. I alla fall inte innan jag kom hit. Jag tittar på röntgenbilderna här. Ja. Här ser du vänstra skinkan då. Mm. Och här har du högra skinkan. Ja. Och sen fastkilat emellan här så ser du att det sitter någonting som jag tror är förklaringen till de här smärtorna i baken som du har klagat på. Ja. Ja. Och det är alltså en rysk teservis du har. Du ser samovaren här nere. Och sen har du 6 tekoppar som ligger på rad upp här i kolon då, så att säga. Jaha. Ja. Och av handtagen på samovaren att döma så skulle jag gissa att den här är från 1880-tal. Ja. Förmodligen tillverkad i Sankt Petersburg. Vad tror du att den här kan vara värd idag? Ja, jag vet inte. Gissa. Ja, 5-6 tusen. Nej, absolut inte. Oh, nej. 500? Jag skulle säga någonstans mellan 18 och 20 tusen. Jaså? Det skulle jag säga. Jaså? Är du förvånad? Ja, det får jag nog säga att det är. Ja, det är en riktig raritet du sitter på här. Så det är väldigt sällan man ser en komplett servis i så här bra skick. Så. Detta yrke ger er bokstav 4. Min mamma, hon drömde ju ofta att jag skulle bli en sån här. Men jag kom inte in eftersom jag hade en handstil som man kunde läsa. Jag klädde inte i grönt eller vitt. Och värst av allt så hade de ju då problem med att jag tyckte att det var oförskämt att låta folk vänta. Anna, brukar du ofta vara sjuk? Ja, men ungefär 3 gånger om året. 3 gånger om året? Jaha, okay. Ja, januari, februari, mars. Januari, februari, mars? Där, en lång vinterkräksjuka. Är du sjuk just nu? Nej. Nej, det känns bra. Eftersom vi har skakat hand och kramat, så jag vet inte om det känns jättetrevligt att höra detta. Nu tycker jag vi tar kvällens andra gratisbokstav. Och det är bokstav 5 och det är ett L. Och den ska ni få eftersom våra komiker nu ska tolka varsin låt på tema L i vår meme-karaoke. Först upp på scen, Kodjo med I'm sexy and I know it av LMFAO. What I wanna
fly. Girls be looking like Danny Fly. I pimp to the beat, walking down the street in my new freak. Yeah, this is how I roll. Animal print pants out of control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout. Yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. Yeah. This is what I see. Sexy and I know it. Wiggle with the wiggle, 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 yeah. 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 Do the wiggle, man. I do the wiggle, man. Yeah. I'm sexy and I know it. Claudio Accor! Tack, Claudio, fantastiskt. Tack. Nu är det dags för Anna Granat med den förbjudna dansen Lampada. Vi oss på orienterings-SM. Vi är inte riktigt på mållinjen. Vi var det för en liten stund sen, men så tänkte vi att vi skulle gå ut och filma lite orienterare i skogen. Och nu... Jag trodde först att mållinjen var åt det hållet, men så visade det sig att jag hade hållit kartan upp och ner. Så att den är helt enkelt i den riktningen. Vi kommer vara där alldeles strax. Och så jag ber att få lämna tillbaka till studion och så kom tillbaka till oss om 5 minuter eller något liknande. Tack ska ni ha. Hej. Okej, vet du vad? Nu tänker jag så här va? Att solen går ut i väster, så går vi bara rakt dit, så måste vi komma rakt på det. Jo, men väster sol, solen går upp där. Jo, men jag vet vad jag gör. Men det lär bli en femte, ingen som tar det. Dorothea! Ja, fast jag är inte galen. Men där är ju flickor, är det dags orientering? I skolan står det. Nej! Ja, men kom nu, vi har alla redan samlats, det blir jätteroligt. Nej! Det är obligatoriskt. Nu ska vi lära oss hur en kompass fungerar. Yes! Den röda pilen pekar alltid mot norr och vi ska mot söder. Okej, okay, är ni redo? Alltid redo! Bra, då kör vi ut och orienterar med 2-2. Lycka till! Om 50 meter, sväng höger. Ja, men ligger ute. Hej! Ja, då var vi tillbaks. Orientering är ingen sport för veklingar. Det kan man lugnt konstatera. Vi är inte riktigt vid mållinjen än, men vi har gott hopp om att vara där om bara ett par minuter. Nej, filma inte foten, filma inte foten. Så vi är ganska säkra på att det är den riktningen, så kom tillbaks om en liten stund. Hälsning. Alltså, det är inte ditåt, jag. Men hur vet du det? Hur vet du det? Ärligt talat. Orientering handlar om att bemästra 3 saker. Karta. Kompassen. Och rädslan att gå vilse. Nu kör vi! Orientera, orientera. Orientera, orientera. Orientera, orientera. Orientera, orientera. Det är
rejäla skor, vantar med styrk för stor. Och mössa måste man ha, även fast man har blivit stor. Du vet vad jag snackar om, friluftslabbet. Där satte vi bokstav 3 på kartan. Hur är det med er två? Är det Anna, går du vilse? Nej, men nej, jag hittar inte så bra. Men jag fattar inte. Det är ofta så här, män inte vågar fråga efter vägen. Jag fattar inte vad det är. För jag frågar alltid efter vägen. Hittar man inte så frågar man väl. Vad är det? Det är väl ingen pinsamt idé liksom. Ja, om det inte finns någon att fråga, hur gör du? Men då går du vilse. Då går du vilse. Ja, vilse. Ja. Ja, tack för det. Nu ska jag lämna er här för att det är nämligen dags för bokstav 11. Och den ska jag ta hand om själv. Inte själv, men jag kommer ha lite hjälp från några medlemmar i publiken. Ge dem en applåd! Välkomna ska ni vara. Det är så här nämligen. Jag söker den första bokstaven ur namnet på en känd barnboksfigur. Det är det vi är ute efter. Hej, vad heter du? Ann-Britt. Ann-Britt, jag vill att du ska vara en flygande grej. Och så vill jag att du... Kan du göra detta tricket när du sätter upp dem? En sån. Kan du göra så? Vet inte. Vik upp. Du måste... Så. Och så... Nej, men fan. Du ska vrida upp den, så. Du kan köra den också, det är den enkla versionen, jag blir absolut. Och så ska du flaxa, du flyger och är rätt så farlig. Varsågod. Samtidigt, flaxa. Och så ska du skrika också. Jättebra. Och sen är du ute och söker så här och tittar på saker, du är uppe och flyger. Då ska du säga, syns inte, finns inte högt. Gör det, varsågod. Där. Syns inte, finns inte. Jättebra, bra, bra Ann-Britt, underbart. Då kan du ta en paus, håll gärna upp dem. Hej, vad heter du? Jag heter Asi. Asi, välkommen. Och du heter? Sara. Sara. Asi och Sara, ni är två barn kan man säga. En kille, det kan du vara. Och en tjej. Och det är så här att ni gillar varandra, men era pappor är fiender. Så ni vet inte vad ni ska göra. Det finns inga surfplattor i den här miljön. Så ni har jättegott om tid. Sara, du ställer dig här. Asi, du står kvar där. Och så är det ett stort jättehål här. Då ska ni hoppa över detta hålet. Och inte på varandra, utan ni får stå liksom i fil. Så. Då kör vi. Och nu kan vi, Asi, du kan hoppa dit nu, annars blir det sorgligt. Så, jätteduktig är ni. Hej, vad heter du? Douglas. Douglas, du är en flicka. Och det här, jag vill ha första bokstaven. Det är det henne som du är, så att säga. Och då är det, du ska skrika. Sätt dig på knä, så att du är alltför lång. Hon är typ så här. Och hur låter man? Douglas? Ah! Nej, det var alldeles för mässigt. Jag vill ha ett riktigt sånt primal. Kom igen! Just det, det är den här figuren. Första bokstaven nu, hennes namn. Och det ska in som bokstav 11. Vi ger dem en stor applåd, mina medier, för er på publiken. Ja, herregud. Alltså jag har någonting att erkänna här. Jag har inte läst denna boken, jag har inte sett filmen heller. Hur kan du inte ha gjort det? Nej, men jag har inte sett denna, jag kollar heller på Fast and the Furious. Eller något sånt. Jag har hört att specialeffekterna är grymma i denna film. Ja, och så hade de sången hade de ju också. Den där sången. Alla kan den också. Kan alla den? Kanon, kanon. Tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Nu kör vi bokstav 1 och så spolar vi detta. När ni har rengjort den här stolen, så glöm då inte den här dolda kanten där vattnet kommer fram. Dra här i snöret. Och så tar ni lillfingret. Oj, där kom en... Det var en liten silverfisk. Jag tror de kan simma, de små liven. Så tar ni lillfingret och drar ut med kanten försiktigt så här. För att få bort eventuella hårbollar och annat som kan fastna. Här. Vi bryter här. Så att jag... Nej. Det är omvisning på tisdag om ni vill titta igen. Ja, vi får se. Oh, underbart. Med kakel. Underbart. Ja. Mm. Oj, du. Gå inte in där nu. Titta på
toaletten. Den är alldeles trasig den. Det är sprucken här. Jag tror att Tobias som haft sig andra. Han är så hårdhänt med ringen när han har kissat då. Tobias, toaletten är alldeles trasig. Den är sprucken och så går det inte att spola. Fan, det är bara hela in någonting som rinner. Man måste ha en kar, ja. Går det finmjölk i toaletten? Kolla, där har jag letat efter. Måste komma ihåg var du lägger sakerna. Vintern rasar, dyntar våra källar. Rivans blom och smälta ner och dö. Ja, där fick vi bokstav ett. Vad gör ni om toalettpappret har tagit slut? Ja, alltså, panik. Ja, fast jag skulle aldrig utsätta mig för det. Nej. Ja, jag brukar alltid vara beredd. Nej, men jag är så rädd för det ska hända. Jag har alltid så här grejer i väskan om man ska ut på stan. Har du toalettpapper med? Nej, men man har ju näsduk eller kvitton eller läppstift. Eller något. Vart går du på? Nej, men inte läppstift. Nej, men jag hade faktiskt en kompis. Vi skulle gå ut och dansa. Och så blev jag så fruktansvärt bajsnödig. Och det var kö. Och jag bara, men nu får du hålla dig. Nej, jag kan inte. Jag måste... Då sprang jag iväg till en bankomat och tog ut jättemånga så här kontoutdrag från bankomaten. Och så sprang jag iväg i en buske och satte sig där och bajsade. Men var det en kö till bankomaten? För de hade... Nej, jag kan nog inte. Du tar ut några pengar eller? Ja, jag vill bara veta nu om det har hänt någonting med mina pengar. Jag ska bara kolla lite extra noga här. Ja, nu tar vi faktiskt en liten ledtråd till ordet som är kvällens lösning. Den kommer här. Ja, jag och Cody pratade lite om detta innan. Vi är ju båda lite fantasy-nördar sådär. Hade man lämnat sin plats till Gandalf om man hade sitt plats och han ville sitta där? Alltså jag skulle ju tagit en selfie först. Härligt. Med det går vi till bokstav 8 och den ska nu illustreras av Cordio. Varsågod. Okej, okay. Ja, innan jag sätter igång så är det namnet på en karaktär i en film jag är ute efter. Okej, okay? Ni får också gissa i era huvuden. Ja. Boom. Okej, här kommer första grejen. Ja, Janne Långben. Tomten är fart i alla fall. Varför? Det här är ju inte... Det är en julgran. Det är en gran. Ja, det är det ju. Ja, det är en gran. Och det är tomten på julen. Nej, det är inte. Ni är jättekonstiga, det måste jag säga. Havet. Havs. Vänta nu. Du... Det är ett vattenfall som börjar ur ingenting där uppe och två grejer. Nej, vattenfall kommer från glaciärer. En klippa. Jag kan göra en glaciär. Så här är en glaciär. Jag kan till och med göra så. Jag kan bjuda på en båt. Vad duktig vi är på gissa. Tack. Fisherman. Vad är det, en ubåt? En båt. Nej, det är inte en ubåt. Det är en båt som... Yellow Submarine. Nej, det finns ingen film som heter Yellow Submarine. Nej, men det kan leda till något. Men vänta nu, hör allt detta ihop på samma bild. Alltså, okej, glaciären är bara för att förklara. Iceman. Det kommer bli, alltså som sagt. Vad är det? Ett fordon. En finger. Ni kommer fatta. En finger som pekar. Gud, it's God. Ni kommer fatta. Helikopter, titta. Det är en svart måliga här. Cliffhanger. Så. Och sen bara för att ni ska förstå så här är rörelser. Ja men det är okej, det är gran. Ja. Och så är det stup. Ja. Någonting som ringlar ner för där. Glaciär. Dantes peak. Nej men sluta. Ja. Nej, det här är en glaciär. Hade det varit en vulkan då skulle jag gjort rök som kom. Ja men rita inte det. Nej, det förvirrar mig nu. Nej. Jag vill ju vara tydlig med vad det inte är. Det är en glaciär som röker. Ser ut som nu. Nej men då skulle jag gjort en cigarr eller hur? Det här är ju en cigarr. Ja, men sluta rita saker som inte är där. Där ser du. Det ser inte ut som en cigarr, det ser ut som en baguette. Så ryker det här också. Det är en cigarr. Ta bort cigarren, vi tar bort den rökande glaciären. Glaciär, helikopter. Nej, glaciären har ingenting med... Ni har inte lyssnat. Kolla. Vatten kommer från glaciärer, eller hur? Ja, smälter. Ja. Melt. Waterfall. Nej. Nej. Så här kommer det ner. Ja. Och så bildar ju det så en bäck. Och sen går det vidare ut i världen. Det är ingenting bäck. Med filmen att göra. Nej, jag vill bara lära er någonting. Jag vill bara att ni ska... Det finns barn här, okej, Anders. De ska inte tro att bara vatten existerar. Det gör du bäck, inte. Bäck var jättebra. Okay. Barnbäck finns väl? Nej. Det är något helt annat. Okej, men jag fortsätter. Så, här är en snubbe. Och han står och tänker. Han tänker att han ska hoppa ner för stupet. What? Vad ska jag göra nu? Utropstecken. Och så svär han. Det är klassiskt svordomstecken. Ärligt talat, okej. Så här är en till snubbe.
Och han hänger här och han har en pistol. What? Och han håller på och kollar. Så, det är egentligen ett gevär. Så han tittar in här och så har han ett kikarsikte där. Ja, och sen får kolla. Okej, vill ni ha det finishing touch? Nej, men här så för, om det finns någon... det finns uppföljare. Flera det finns flera, kolla här. Så. Och sen går det så här. Och så ska han det finns fler filmer. Den första filmen heter inte... Nej, det är karaktären jag är ute efter. Ja, jag vet, men den första filmen inte, heter inte som karaktären. Det är lite sårande att du fortfarande fiskar efter ledtrådar när jag har målat en så otroligt tydlig bild. Det finns till och med en båt här för att visa att nej, det handlar inte om vatten, så vi stryker över båten. Cigarr, handlar om det? Nej, det gör det inte. Vart kommer vatten ifrån? Glaciär. Du kan inte förklara en film genom inleda kretsloppet i natur. Vad fan? Det får vi ändå. Det är så frågan. Nej. Jo. Jag vet vad det är. Jag vet vad det är. Johan Kolor, en applåd för Kodjo. Är någon som vill ha den här? Ja, spar den, spar den. Där fick vi bokstav 8. Bokstav 10 ska vi få genom att se vad de här sketcherna har gemensamt. Man måste ta det onda med det goda, står i Bibeln. Det står fan inte i Bibeln. Sluta och svär, det här är en religiös högtid, Bobby. Sluta och svär, det är en religiös högtid, Bobby. Nu hedar du Jesus. Hedar du Jesus. Sluta nu. Sluta nu. Jävla skitstånd. Sluta nu. Aj, vad fan gör du, jävla störring? Fan, sluta, du hedar Jesus, ungjävel. Här har ni en jävla pepparkaksdeg. Fick vi sista bokstaven. Anna Kodjo, tycker ni att det har varit svårt här med quizen? Jag tycker picturen var jättesvårt. Va? Ja, det var svårast ikväll, men annars tyckte jag det var ganska lätt. Alltså, jag tror nog att det svåraste var att förstå hur lite ni kan om konst. Alltså, det är nästan imponerande. Du får inte in dig i tiden. Nej. Nej. Alltså, du tyckte picturen var det lättaste? Det var någon som fick den. Alltså, håll fast vid den bilden, för att när jag dör... Då kan du slänga den.
Ja, för om det fortfarande är så att lösa för er där hemma, så kommer här alla bokstäverna igen, men denna gången i ordning. R, eftersom vi ska prata riktigt gamla skolminnen. Orientera, orientera. Orientera, orientera. Ni har fått pipskägg. Yes. I'm sexy and I know it av LMFAO. Det här är väldigt smidigt att göra om man ska ha stora fester och göra i formar. Det är jättesmidigt. Men du är min bästa vän. Och så ska han... Finns det filmen? Den första filmen heter inte... Nej, det är karaktären jag är ute efter. Vem som helst ska få bli mitt ego. Syns inte, finns inte. Jättebra, bra, bra Andrin. Och nu råder det väl inga tvivel. Men om det ändå gör det, så kommer vi nu att redovisa hela svaret med hjälp av ett magiskt slutnummer. Varsågoda. Trollkarar. Tack Anna, tack Kodjo, tack alla dansarna. Tack publiken, det här var sista avsnittet för den här säsongen. Tack för att ni har tittat. Och om saknaden blir för stor, så finns såklart programmet och alla sketcherna på SVT Play. Ha en underbar sommar tillsammans. Bravo.